2. Kör! Utifrån nummer 7 Spring On som är på väg att ta hand om ledning före 1 Ellas Black, sedan också 4 Ulla Rolls. Markförlust från början för 6 Fields of Gold. Nu galopperar nummer 3 Hennessy Amore. Leder gör nummer 7 Spring On före 4 Ulla Rolls. Galopp för nummer 8 Rebel Muffin samtidigt som nummer 4 Ulla Rolls är på väg att ta över ledningen från 7 Spring On upp till 500 meter. Diskvalificerad nummer 8 Rebel Muffin, Thomas Urberg. Första 500 meter efter en 15,1. Vi har 1500 meter till mål. Leder gör nummer 4 Ulla Rolls före nummer 7 Spring On. Sedan nummer 1 Ellas Black. Nummer 4 Ulla Rolls före nummer 7 Spring On. Först häst i andra spår nummer 11 Monrose Wine. Sedan i tredje par 1 Ellas Black och nummer 9 Farina. Sedan nummer 2 Jackie Lee och 10 Afrodite DVS avslutar gör nummer 6 Fields of Gold. 1000 meter, en 18,2. Vi börjar sista varvet med 4 Ulla Rolls i ledning, snett utvändigt 11 Monrose Wine. Där bakom nummer 7 Spring On och 9 Farina som femte häst nummer 1 Dallas Black. Längre ner i andra spår finns 10 Afrodite DVS. Invändigt är nummer 2 Jackie Lee avslutade gör nummer 6 Fields of Gold. Hästarna ute på sista bortre långsidan 700 meter från mål med nummer 4 Ulla Rolls i ledning. Snett utvändigt finns 11 Monrose Wine. Där bakom är det 7 Spring On, 9 Farina. Som femte häst nummer 1 Ellas Black. In i slutsvängen då med 4 Ulla Rolls längden före nummer 11 Monrose Wine. Sedan 7 Spring On, 9 Farina där bakom nummer 1 Ellas Black. Nummer 4 Ulla Rolls och nummer 11 Monrose Wine där framme när hästarna når upploppet. Tredje häst är nummer 9 Farina. 4 Ulla Rolls, 11 Monrose Wine, längre ut nummer 9 Farina. 4 Ulla Rolls leder, 11 Monrose Wine kommer upp på utsidan och kopplar ett litet grepp. Så kommer också 9 Farina sista biten, 11 Monrose Wine eller 9 Farina, 11 Monrose Wine.